Hej, jag heter Lina Lundqvist och jag är målvakt i Uppsala fotboll. Jag är 26 år gammal och jag kommer från Tärnsjö. Och när jag inte spelar fotboll så pluggar jag till fysioterapeut. Och här kommer fem snabba med Lina Lundqvist. iPhone eller Android? iPhone. Snosa eller gå upp direkt? Snosa. Gult kort eller rött kort? Gult kort. Åka slalom eller åka längdskidor? Längdskidor. Hagel eller spöregn? Spöregn.